Maj 88. Är det? Mm. Oh. Det stod det på tejpen. Fy fan, länge sedan. May 88. Ja, ah, vad kul. Especially when you're young, there's also a lack of self-confidence all the time. It's really hard to grab the moment. Ska vi presentera låten? The Look. Ja, men det låter ju kanon. Ja, men nu är vi ju här för att göra en ny version av The Look. Finns ingenting original någonstans. Utom din hi-hat. Nej, inte ens det. Basen bra. Hela låten bygger ju på en enda lång basgång. Oj. Ja, det var dåligt. Ja, vad dåligt. Jag ska bara stänga av den här. Okej, kör lite bas, Clarence. Det lägger bara till lite diskant i basen. Det är Kim som gör faktiskt. Det är ett märkligt val. Det är mycket dåligt val. Bra val. Men du, kan inte du visa det här ack-gitarr? Fan, jag glömde den jävla gitarrjäveln. Helvete! Eller? Håll i monitor. Det var ingen volym alls. Det här hörs ingenting. Kom igen nu. Åh, fan vad bra. Då kör vi. She's got the look. She goes.